fyra apelsiner och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag bara faktiskt göra lite spontan mukbang och prata lite om gymnasiet. Jag sitter här utan byxor, no pants is the best pants. Jag tänkte tända lite ljus här bara liksom. Det är inte direkt värsta bra ljuset på den här videon, utan jag tänkte bara att det skulle vara lite så här mysstämning nu, så att ni bara kan typ sitta och äta lite snacks eller bara sitta och käka frukost, eller varför inte äta middag med mig typ, och bara sitta och lyssna, eller bara, ni behöver inte ens se videon egentligen. Ja, det kanske ni behöver göra, men jag menar, ni kan ju typ ha den här när ni sover eller någonting, för det brukar jag ha. Jag brukar alltid lyssna på typ mukbang, storytime och sånt när jag ska sova. Jag har i alla fall inhandlat lite sushi och klockan är verkligen 9:10 på kvällen och jag har liksom skola imorgon, men alltså det blir en liten sen middag för mig, men bara mysigare. Jag tänkte faktiskt prata om gymnasiet idag. Det kan låta lite tråkigt så här bara, vad fan ska jag säga om det liksom, men jag har faktiskt ganska mycket att säga om det, för jag är en jävla kämpe i skolan kan jag säga. Några av er vet det om mig, men jag är plugghäst, alltså det är verkligen det sista man skulle kunna tro om mig, för att jag är väldigt så här stor och kanske inte verkar som den mest smartaste, och jag kanske inte beter mig som att jag har alla hästar hemma, men jag lovar er, om det är någon som ska fråga frågor om skolan så är det faktiskt mig. Alltså nu menar jag inte, jag har i alla ämnen, alltså absolut inte på den nivån, men jag är ändå en person som har kämpat otroligt mycket och gått liksom härifrån och hit upp. Och det kan komma som förslag här, för jag har faktiskt gjort videos så här hur du går från ett E till ett A, vilket jag faktiskt gjorde i gymnasiet. Men jag tänkte bara prata lite runt det här, liksom hur det var när jag valde gymnasiet, liksom hur det kändes i början, om jag kände med skolan, med min klass. Lite om programmet också. Jag går ju samhällsvetenskapliga linjen och jag är otroligt nöjd med den linjen kan jag börja säga. Så att jag tänkte prata lite om varför jag har valt den och lite om framtiden. Alltså bara prata lite, ni får se helt enkelt. Och jag vill bara varna innan ni börjar kolla på den här mukbangen att jag har inget bra bordskick. Alltså min mamma hatar mig för det. Jag är verkligen ingen, alltså så här, oh jävlar, jag får faktiskt flytta lite dem. Jag kommer inte bränna mina armar. Nej, men jag har ingen vass kniv när det kommer till sånt här. Och jag har inte ens vill sticka med mig nu. Wait. Får man säga så är jag min rumpa när jag skriver. Och nej, som ni kanske förstår så äter jag inte sushi med pinnar. Jag minns på min och Brians första date, så när jag sa till honom bara, han bara, äter du inte med pinnar? Jag bara, nej. Han bara, alltså han är på att ramla baklänges. Nej, alltså han är asiat. Alltså han äter seriöst potatiska ting med kött med pinnar. Nej, men jag har inget bra bordskick som sagt, så att om ni är äcklad så bör ni inte titta på den här videon. Men jag har faktiskt fått en del komplimanger att jag typ äter på ett skönt sätt. Alltså många vill typ att jag ska skicka videos när jag äter, för att jag gör typ något speciellt när jag äter. Det är liksom kanske lite ofräscht, men det är nog liksom skönt, och jag kan faktiskt relatera, för att när jag ser mig själv äta så jag blir så här satisfied. Så att för dig som gillar att se när folk äter och grisar, så kommer ni älska att kolla på mig och äta. Alltså jag borde göra mukbang, så jag borde typ bli känd för det. Men alltså om ni är äckelmagade så råder jag er inte. Men nu får vi börja äta kanske. Så vi kan ju börja och säga när jag började gymnasiet då. Det var året 2016, så jag är inne på mitt tredje år nu på samhällsvetenskapliga linjen då, som sagt. Och jag älskar att blanda wasabi. Alltså wasabi, varför gillar ingen wasabi? Det är ju svingott. Kanske lite starkt, men det är typ starkt på ett bra sätt tycker jag. Anledningen till att jag valde samhäll var faktiskt att jag jag alltid tyckt om SO och sånt. Jag har varit liksom, det finns en sida som är liksom så här matte, natur, ni vet liksom fysik, kemi och sånt. Och sen finns det den sidan som typ är mer så här historia. Alltså vad smart är att sitta och äta det här i mitt rum. Alltså jag har redan sölat ner. Jag har tagit en bit liksom. Och sen fan hungrig jag är. Så gott. Jag tog förresten 4 avokado och 4 laxbitar. Så det var ganska självklart val för mig att välja samhäll, eftersom att jag ville ändå ha en bred linje. Jag ville ha en högskoleförberedande linje. Och jag var liksom ingen matte tjej liksom. Jag har aldrig varit en matte tjej. Så därför valde jag då helt enkelt samhäll. Och sen, jag kan inte riktigt prata så mycket om min klass direkt så, men i början hade vi jävligt bra kemi i klassen. Alltså jag minns den tiden så väl. I början allt var nytt, ingen kände någon. Alltså jag hade ju Rebecka då, min bästa vän för er som inte vet.
vi kände ju varandra sedan innan. Och vi valde ju då samma skola och linje. Och vi hamnade också i samma klass, vilket var svinkul. Verkligen så skönt att liksom ha en trygghet. Men de flesta var ju liksom, ingen kände någon. Men det var ändå såhär, alla pratade med alla. Det var väldigt bra sammanhållning och sånt. Men sen, efter några månader så liksom märkte jag att jag typ inte trivdes med skolan. Att det inte bara klassen, utan det var liksom, jag kunde inte riktigt sätta fingret, för det var så mycket olika grejer som jag verkligen tyckte var jobbigt. Och speciellt så var det kraven då. Alltså kraven var så otroligt höga. Jag går Polhemsgymnasiet i Göteborg. Det finns både i Skåne och i Göteborg, tror jag. Typ i Lund tror jag det är, något sånt där. Och alltså, det var hemskt. För att när jag gick i högstadiet så var det jättelätt att få betyg. Alltså jag gick ut med 297 poäng och det var liksom bara lallish. Håll käften. Alltså det var jättelätt att få betyg. Det är kanske inte de som gick på min, alltså så här, mitt högstadie håller med mig, men för mig var det otroligt lätt. Alltså jag minns en gång, det här är helt sjukt. Alltså en gång, så det var så här engelska betyg i sjuan tror jag det var. Så fick alla mina kompisar A och så fick jag B. Men grejen är att jag hade ju förtjänat det B, för jag fick inte A på några prov. Så jag fattade inte varför jag krävde att få ett A. Mina kompisar hade liksom nått ett A och jag liksom förtjänade ett B. Alltså det var inte så att hon betygsatte mig fel. Men jag blev så jävla besviken, för att jag har alltid varit en sån som jämför mig mycket med andra. Så jag kände ju bara, aha, så alla andra får A men jag får B. Så jag började gråta då. Och då fick ju hon så mycket ångest, min engelska lärare. Så hon verkligen bara, nej, okej, du ska få ett A. Och så mötte jag typ henne i korridoren sen senare. Jag bara, men det är lugnt. Hon bara, men lilla gumman. Och så hade vi henne i både engelska och musik. Och hon bara, jag höjde i musiken också. Så jag fick A i engelska. Alltså det där är sinnessjukt. Och en sån där grej, inte vad det är bra grej, men det där hade ju liksom inte ens med hästlängd kunnat hända i gymnasiet jag började i. Nej men alltså det var så höga krav. Och det var saker jag inte alls var van vid att göra tidigare. Alltså i min högstadie så var det liksom, visst det är klart jag var stressad och sånt där också. Alltså det var inte bara den som var röda rosor. Men det var ändå liksom så här, om man ska jämföra det med gymnasiet, så var det liksom att jag rörde typ, alltså jag rörde typ en fena i högstadiet. Och i gymnasiet var jag tvungen att typ adda. Liksom en ad. Adda. Men alltså då fick jag liksom ta i med hela kroppen då, om man säger så. Gud vad konstiga jämförelser jag gör just nu. Men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Jag fick i alla fall anstränga mig 1000 gånger mer. Så i början, alltså som jag sa i den här videon, som jag kan länka den här nere också, den videon när jag pratade om hur jag gick från ett E till ett A i betyg. Men alltså jag hade ju verkligen E i allt i början. Alltså jag kände verkligen att jag bara tramsade omkring. Jag pluggade inte ens. För att jag kände att jag kunde inte. Det var svårt för mig att omställa mig till ett helt nytt system. Och ni vet allting sånt. Men sen, så minns jag att hur det började faktiskt. Att jag började ta tag i mitt liv. Eller liv, min skolgång. Det var att jag satt på ett så här betygssamtal med min natur. Lärare, naturfröken vad det säger. Naturlärare, och så sa hon bara, ah, men om du fortsätter så här så kan du nå ett C. Och så blev jag så här glad liksom, ah, vad bra med ett C liksom. Och så började jag tänka så här och jämföra med mina tidigare betyg och så. Så tänkte jag bara, är jag så här glad över ett C nu? När jag satt och grät över ett B i sjuan. Nu är det absolut inget fel att få ett C, så länge man är godkänd så är det liksom bra. Men det kanske inte riktigt var likt mig. Det var liksom inte den, alltså typen av person jag hade varit tidigare. Alltså det var inte, mina krav hade verkligen gått neråt, om man säger så. Och den här soppan är helt kall. Ett tips, drick soppan. Det är så mycket godare att dricka den eller att äta den, jag märkte det idag. För att jag smygdrack innan. Nej, men i alla fall. Så då började jag bara kämpa. Jag jobbade som en fucking häst alltså. Och i ettan så gick jag faktiskt ut med bara B och C i skolan. Alltså i gymnasiet. Och sen det var i slutet av ettan också som jag
fick ganska mycket A på prov och sånt. Men eftersom att jag hade fuckat så mycket i början, så var det liksom, om jag fick D i början av terminen och sen fick jag massa A i slutet, så slutade det ändå med ett C liksom. För att de kunde liksom inte göra någonting åt saken. Jag var liksom too late. It's too late to apologize. Men det var lite så. Så det blev lite så här fel. Alltså jag hade ju kunnat göra bättre om jag bara hade tagit tag i det från den här början. Det var mycket stress, alltså speciellt i tvåan. Alltså i tvåan, förresten om man ska ta det så, där började jag få mina A. Alltså då liksom var det A, A, A. Det var liksom konstigt att jag inte fick A på prov. Nu låter det som att jag skryter, men det gör jag verkligen inte. Men, och det är verkligen inte så att jag har A alla ämnen, men jag har ändå A i några ämnen. Och för mig är det ändå liksom, jag har liksom uppnått något i livet. Och i trean nu hoppas jag verkligen att jag kommer nå liksom de högre betygen. Nu ska man inte förutse för mycket, men så jag vet att jag kan lita på mig själv mer nu. Alltså det är liksom, jag byggde upp ett självförtroende också när jag blev så stolt av mig själv. Och liksom, jag lärde mig att lita på mig själv. Att jag behöver inte vara rädd dagen innan och ligga och ångest för att jag kan det här. Jag är duktig, jag är smart. Och det är väldigt viktigt att man talar in sig det. För sitter man bara och tänker bara, ah, men det är ingen idé att jag pluggar, jag suger ju. Då kommer man ingen vart liksom. Så var jävligt jobbig. Det var jättemycket stress. Jag hade väldigt, väldigt mycket stress. Jag minns i slutet nu av tvåan, alltså nu i maj, så hade vi nationella prov i matte. Och alltså det var helt sjukt. Alltså det var det värsta provet jag varit med om. Jag satt och pluggade i flera veckor innan. Och min mattelärare kom in och sa, vi är lite så här uppdelade grupper i matten. Så att det blir liksom, det är lättare eftersom man får hjälp om man är en mindre grupp. Så att vi delat upp klassen. Och i våran grupp var det 21 elever. Och våra mattelärare kommer då säga till oss att 14 är underkända. 14 av 21 har fått F. Alltså då är det något sjukt. Men min klass är inte osmart på något sätt. Alltså det är verkligen inte lite oss att få F. Verkligen inte. Så då fattade jag att det var provet liksom. Så jag blev godkänd i alla fall. Men jag minns att jag hade ont när jag andades i min bröstkorg för att jag var så stressad över det provet liksom. Så det var mycket skit i tvåan. Ärligt alltså. Mycket prov, inlämningar och allt sånt. Men jag tyckte att jag skötte det snyggt. Alltså det gick bra. Alltså I'm alive. Men nu i trean är det fett chill. För nu känns det som att jag gjort att jag hade såhär FN och spel ifall ni vet för det. Jag tror att de flesta som läser samhälle har det. Eller de flesta kanske inte, men det var i alla fall sjukt kul. Jag var så nervös över det, men det behövde jag inte vara. För det var så, så kul. Man levde sig in liksom, och man fick lägga fram resolutioner och allt vad det var. Och man fick rösta och, ah, nej men det var sjukt kul med faktiskt. Alltså det var verkligen svinkul. Så var inte rädda för det är bara roligt. Det var dock ju väldigt jobbigt. Alltså liksom förberedelserna och göra alla rapporter och grejer. Men skitsamma, det var värt det. Så nu har jag typ gjort allting. Nu har det bara gymnasiearbetet kvar. Och ni fick jättegärna kommentera lite förslag på ämnen. Fast jag kommer säkert ha valt när den här videon kommer upp. Men jag är lite svårt att välja ett ämne. Och jag läser ju samma då som sagt. Så. Och lite så här nya ämnen har vi nu. Filosofi och humanistiskt och lite så. Men det är bara lite kul. Alltså jag blir jättepositiv nu liksom. Det är inte så negativ, väldigt kreativ. Nej men alltså jag har blivit jättepositiv nu i trean. För det känns som att det värsta är över nu. Nu har vi bara ett år kvar. Sen blir det student. Och det är hur skönt som helst att tänka så. Och alltså mitt tips för er som läser samhälle i alla fall, eller vill läsa samhälle, det är att öppna er kreativa sida. Alltså blanda både liksom fakta och liksom begrepp, alltså samhälleliga begrepp tillsammans med dina egna tankar. Och liksom koppla olika saker och försök tänka utanför, outside the box. För det är så jag har gjort och det har gått väldigt bra för mig. Alltså genom att göra så. För det var det jag saknade i början av gymnasiet. Och när ni väljer gymnasiet, alltså jag som sagt trivs inte alls med min skola. Så det var liksom, jag vet inte om jag pratade klart om det. Gud, det blir så här när jag gör mukbang, så jag vet inte vad jag säger och inte. Men det var lite så att jag liksom allt var fel. Miljön på skolan, jag trivs inte riktigt i klassen då. Liksom lärarna var inte riktigt my cup of tea om man säger så. Kraven, som sagt, det gick jag in på, det var därför jag sa det där. Det var fel på nästan allt.
Men nu i trean känns det som att allt jobbigt är bra. Jag kan inte säga att jag liksom var jättedörd med mitt val av gymnasiet. Det kanske inte var det bästa jag gjort liksom. Men ge det ändå en chans. Alltså tänk positivt. Jag tror att det var lite av mina negativa inställningar som också gjorde att jag inte trivdes. Alltså nu ska man såklart trivas. Men ge ändå gymnasiet ett chans innan du liksom bara hoppar till nästa liksom. För gräset är inte alltid grönare på andra sidan liksom. Just nu skulle jag inte kunna byta, för nu har jag ändå kommit in i det så bra och ja, det är ingen idé att byta i trean heller, men ja, ni fattar. Jag vill bara säga det, har ni frågor är bara kontakta mig. Jag är öppen Snapchat och heter istejin och ni kan följa min Instagram också och skriva på DM typ. Jag tror jag svarar snabbare på Snapchat faktiskt. Och då kan ni ställa frågor ni har om skolan och sånt. Men välj inte heller gymnasiet för era kompisar. Alltså nu kan jag inte säga att jag inte gjorde det, men jag valde inte bara för att det var Rebecka som skulle gå där, utan det var mer att vi valde det ihop för att vi tyckte att det verkade som en bra skola och det verkade som det var ändå studiemotiverat och sånt. Så då valde jag den och liksom, då var det bara tur att hon också ville välja den. Men jag känner att det är så inte värt. Jag vet min kompis valde skola på grund av en kille och det slutade inte bra. Alltså verkligen inte. Så att, gör era egna val och välj rätt skola. Och gå på er egen magkänsla och följ ert hjärta vad som känns bäst. Och även med linjen. Alltså liksom om vi ska dra ett exempel då, typ att din farfars valde naturlinjen eller typ din brorsa gick hotell och turism, så måste du göra det liksom. Vem säger det? Utan om du vill läsa liksom typ så här djur och natur eller vad fan det nu finns nu för tiden, så då gör du det. Alltså du ska göra det du själv är bekväm i. För att, hur ska du någonsin liksom kunna bli bra liksom i skolan och vara fokuserad på någonting du inte ens bryr dig om eller har valt att... Jag var faktiskt inne faktiskt innan jag gå media, eftersom att det här med YouTube och allt sånt. Men jag tyckte inte det kändes bra liksom. Jag tyckte inte skolutbudet var särskilt liksom lockande för mig. Här i Göteborg, typ de skolorna som hade media visste jag inte riktigt om jag ville gå på liksom. Så det blev det samma för mig faktiskt. Och jag är väldigt, väldigt, väldigt nöjd med linjen då som sagt. Gud vad jag sagt det så många gånger nu, men det är bara för att jag är det. Och om ni är som mig och liksom tycker om så här samhälleliga ämnen, så välj samhäll. För matten till exempel i gymnasiet tyckte jag var så mycket lättare än i högstadiet. Fattar ni då eller? Så det var kanske att jag inte var lika fokuserad också, så att, ja, jag vet inte, men alltså matte gick fan bra i alla fall i ettan för mig. Nej men alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer. Jag har inte direkt bett er ställa några frågor, för att ni ställer fucking inga frågor. Alltså jag säger det en gång till, följ mig här på mina sociala medier, så på riktigt. Ni måste bli bättre och vara lite mer delaktig om ni. För att jag måste säga det här också. Jag fick en kommentar på så här, min och Melindas Q&A. Det kan komma som förslag här, så att ni kan klicka er in på den också. Att bara, ni svarar bara på så tråkiga frågor. Mamma, men ställ lite roliga frågor då. Lägg det inte på mig. Om ni tycker att mina frågor är tråkiga, då kan väl du gå in och ställa lite roliga frågor som du vill ha svar på då. That's it. Alltså jag blir så jävla irriterad. Sen är det här också med kompisar och sånt. Om du känner att du inte har några kompisar, alltså man säger också att gymnasiet ska vara det roligaste tiden, man ska gå på så mycket fester och man ska ha så mycket kompisar och gang och allting. Alltså visst, om det är det du strävar efter, då kanske du borde byta klass eller skola, för att det är kanske det du vill ha. Men också, alltså gymnasietiden behöver kanske inte vara den roligaste tiden. Det kan vara roligt på fritiden, kanske så. Men du kanske vill lägga all din fokus på skola, och då är det gynnare det bara om du inte har massa flamsiga vänner omkring dig. Nu menar inte jag, jag tycker om att ha både vänner och fokusera på skola. Men nu låter jag som jag uppmanar er att vara tråkiga typ. Men ni kanske inte ens är intresserade att gå och festa. Då kan ju ni bara lägga den tiden på att plugga och liksom fokusera i skolan, istället för att ha massa vänner som ändå inte liksom lita på eller klicka med. Så att det är inte fel med det. Oj. Men ja, det börjar leda sig till sitt slut här nu. Så glöm inte som sagt att följa mig på mina sociala medier för 100 gånger. Do it, nah, look good. Click on the follow button if you could. Ja, my English is so so bad. Så hörs vi och syns i nästa video. Glöm inte att prenumerera på min kanal, sätt på den här ringklockan så att ni får notiser. Och kommentera någonting snällt eller någon kritik eller någon hatkommentar eller vad fan ni nu vill skriva att jag är ful bland annat. Vi ses i nästa video.